I den här uppgiften så ska jag bestämma funktionens då största värde i intervallet 0 till 2. Så jag måste undersöka vilket värde funktionen har i startpunkten, slutpunkten och eventuella extrempunkter. Så jag hittar extrempunkterna genom att derivera funktionen. Så får jag 3x2-2x-1. till minus minus Och sen då så tar jag sätter derivatan lika med noll för att hitta de här extrempunkterna. Så då får jag 3x i kvadrat minus 2x minus 1 ska vara lika med noll. Dividera med 3 för att kunna använda pq-formen. Så x i kvadrat minus 2x genom 3 minus en tredjedel är lika med noll. Och Nu kör vi pq-formeln. Så då har jag minus två tredjedelar här som jag ska ta hälften av med ombytt tecken. Det blir då en tredjedel plus minus kvadratroten ur en tredjedel i kvadrat. Minus en tredjedel blir plus en tredjedel här. Sen tar jag då x är lika med en tredjedel. Plus minus kvadratroten ur en tredjedel i kvadrat. Det är detsamma som att ta 1 upphöjt till 2 som är 1. Delat med 3 upphöjt till 2 som är 9. Plus då en tredjedel och en tredjedel som niondelar. Då multiplicerar jag med 3 i täljare och nämnare. Så får jag 3 niondelar. Så x är lika med en tredjedel plus minus kvadratroten ur 4 stycken niondelat. Och kvadratroten ur 4, niondelar, det är 2 tredjedelar. Eftersom jag kan ta kvadratroten ur 4 och kvadratroten ur 9 var för sig. Så jag får då här, vi ska se, x är lika med 1 tredjedel plus minus och så sen kvadratroten ur 4 som var 2. Kvadratroten ur 9 som är 3. Så första x-värdet blir 1 tredjedel minus 2 tredjedelar. Det är minus en tredjedel som är utanför intervallet. Och Det andra x-värdet får jag när jag får en tredjedel plus två tredjedelar lika med tre stycken tredjedelar som är detsamma som ett och det är ju intervallet. Så det jag behöver undersöka det är funktionens värde i startpunkten när x är 0 Funktionens värde i extrempunkten som är 1 och så sen funktionens värde i slutpunkten 2 Den här punkten här här då, den här extrempunkten den hamnar ju utanför det här intervallet så den behöver jag inte undersöka 0, Då sätter jag 0 där, 0 där, 0 där och 0 där så får jag då 0 minus 0 minus 0 plus 2. Det är ju då en 2. Så då ska vi se om det är det största värdet. Eller om jag får det största värdet här. Och då sätter jag in en 1 så blir det 1 upphöjt till 3. Minus 1 upphöjt till 2. Minus 1 plus 2. 1 upphöjt till 3. Det där är 1. Minus. 1 upphöjt till 2 som är 1. Minus 1. Plus 2. Och då ska vi se vad det här blir då. 1 minus 1. De tar ut varandra så det blir 0. Minus 1 plus 2. Det blir en etta. Så det där är ju då mindre. Och så sen så tar vi och tittar på det sista. Sätter vi en 2. 2 två upphöjt till 3. Minus 2 upphöjt till 2. Minus 2. Plus 2. 2 på 3, det är 8. Minus 2 på 2, som är 4. Minus 2. Sen plus 2. Så då har vi 8 plus 2, det är 10. 10 minus 4, det är 6. Minus 2, det här är 4. Så vilket av de här då, 2, 1, 4, är störst? Jo, det är 4. Så svar. Största värdet är fyra.